över honom. Tack. Hur stor skuld har svenska affärsmän i att ni och många andra har gripits och dödats i Afrika? Jag tänker på Lundin Oil givetvis och Wallenbergarna. Alltså vi åkte ju för att granska Lundin, eller Africa Oil då, ett bolag kopplat till Lundin-koncernen. Men den granskningen misslyckades. Vi nådde inte ända fram. Vi nådde inte fram till de oljefält som Africa Oil hade verksamhet i. Utan vi sköts och greps och det blev en annan berättelse. En berättelse om bläck och pressfrihet och journalistik. Och vi kom aldrig till botten med den frågeställningen. Så jag har inte fakta att rikta någon skuld någonstans vad gäller den frågeställningen vi hade och de frågetecken vi hade. Det man kan säga är väl att de människor som grep oss i öknen, alltså Liopolisen och den etiopiska armén, är också de människor som skyddade det här liksom svenskkopplade bolagets oljetillgångar. Och bland annat vicepresidenten i regionen, Abdullahi Hussein, var ju den som var ansvarig för gripandet av oss. Han arrangerade också en skenavrättning av mig och Johan. Han fabricerade bevis. Han bröt mot både liksom internationell rätt och den etiopiska konstitutionen. Och jag kan väl tycka då som bolag, om man märker att ja men shit, vi har den här typen av människor som skyddar våra tillgångar. Det borde ju få varningslamporna att börja blinka och säkringen att gå någonstans. Att man skulle känna att den här typen av människor vill vi kanske inte jobba med. Det hände ju inte. Efter att vi ändå hade berättat vad vi varit med om. Och det kom ju ut filmer som bevisade att bevis hade fabricerat mot oss av vicepresidenten i regionen som är ansvarig för säkerheten och därmed också det här svenskkopplade bolagets säkerhet. Där kan jag väl tycka att man borde ha agerat på den informationen. Det gjorde man inte. Men i övrigt vad gäller den ursprungliga frågeställningen, förvärrar oljeutvinningen situationen för mänskliga rättigheter i regionen? Den frågeställningen nådde vi aldrig till botten med. Är det ingenting att liksom ta upp igen och försöka nå botten? Jo, men vi kom en liten bit på vägen och höll på att riskera våra liv och jag kan inte liksom uppmana någon kollega att fortsätta det. Jag tror det bygger på att man får alltså avhoppare eller whistleblowers, lokala journalister, alltså sanningen kommer ju alltid ut och kommer alltid fram så småningom. Och jag tror också att vi genom vår ambition ändå skapade en diskussion hos många liksom oljebolagsstyrelser kring hur ser det ut liksom på våra oljefält. Jag hoppas att den fick den proaktiva effekten. Men vi får väl se, det kommer väl ett beslut kring Lundin i Sudan inom kort sägs det. Det pågår ju en förundersökning där om krigsbrott för bolagets inblandning i den konflikten i Sudan. Och vi får väl se vad den förundersökningen leder till och vad som kommer ut av det. Så där någonstans är det väl ja, en fråga för våra rättsvårdande myndigheter att hantera om det är något brott begångna. Får jag fråga?